Hej och välkommen till den här lektionen där vi ska titta på designmönstret Observer med hjälp av applikationen Envisa finskan. Så det vi ska göra är att ladda ner det här programmet och det är en enkel kortpatiens. Vi kommer köra programmet så ni får se hur det fungerar. Och sen ska vi använda mönstret Observer för att lägga till lite ny funktionalitet. Och då är det att vi ska kunna se hur länge vi har spelat en omgång. Men vi börjar med att köra programmet. Och då ser det ut så här. Vi har fyra kort. Det gäller för oss att bli av med alla de här korten. Och i det här fallet så är det bara färgen, alltså hjärter, ruter, klöver och spader som är intressanta. Det är valörerna, att det här är en dam och det här är en tvåa, spelar ingen roll i den här patiensen. Så har vi två som är samma färg, vi har ju två klöver, då kan vi markera dem och då byts de ut. Och så räknas det här hela tiden, hur många kort har vi kvar? Nu är det 46 kvar. Och vi vill ju då bli av med alla de här. Vi har två spader. Nu har vi två klöver. Nu har vi två ruter. Nu har vi två spader. Nu har vi två hjärter. Nu har vi tre ruter. Då får vi välja vilken här. Två spader. Både två hjärter och två ruter. Det är bra. Två spader och två hjärter har vi här också. Åh nej! Ruter, hjärter, spader, klöver. Vi hade alltså 24 kort kvar i vår kortlek och vi kunde inte fixa det här. Här kan vi välja att starta ett nytt spel. Vi kan välja att spela med eller utan jokrar. Och jokrar är då röda jokrar kan vara både hjärter och ruter och svarta jokrar både spader och klöver, så det blir lite lättare med jokrar. Vi kan även välja att köra med flera kortlekar om vi vill. Men alla de här sakerna spelar egentligen ingen roll för det vi ska göra i den här applikationen då. Vi kan titta här på ett klassdiagram över den här. Den innehåller ju ett antal klasser, fast det är en ganska liten applikation. Main här, den ligger också egentligen i ett package, även om det inte visas här. Den ligger i Envisa finskan package. Och så i under package UI ligger våra klasser som har hand om användningsavsnittet. GUI som hade hand om menyerna mest. Screen har hand om den här ytan där vi klickar, där vi visar de här fyra korten. Och båda använder en image loader för att ladda de här bilderna på kortet. Och GUI laddar ju någon ikon för att visa. Här är vår logik och då ser vi att screen är ju den som har kopplingar till logik. Till främst då Envisa finskan logic. Sen har både så att säga screen och logic känner till Envisa finskan info. För det är så vi skickar information mellan de här så att säga. Så att screen vet vad som har hänt då, vilka kort ska vi visa. Det finns med i den här då. Vi har lite regler här så att logiken kan se om vi har valt två kort, är de här lika eller inte. Och sen ett antal klasser som har med kort att göra. Där card är så att säga ett kort, card suit och card value, de är enums för helt enkelt. Det här är ju för hjärter, spader, klöver, ruter och det här är ju för värden och det här är ju egentligen ganska ointressant i det här för den bryr sig inte om värden men de finns ändå med. En card pile är ju helt enkelt en samling med kort med en del funktionalitet där vi ska kunna sortera om dem och så här. Och så en specifik samling med kort är ju då en kortlek. Så vi tittar lite grann på de här klasserna. Main startar ju bara vårt GUI. Vårt GUI är ju mest de här menyerna och har lite koll på hur många kortlekar, om vi vill använda joker eller inte och ha en referens till våran screen då.
och sätter upp de här menyerna. Skapa lyssna lite dem. Så inga konstigheter här. Om vi väljer att läsa lite om så ligger informationen här och även reglerna och sånt där. Screen är ju den som har de här korten som vi visar upp. Och här har vi ju då den här fyra rektanglar som är den här där korten finns. Här har vi då en referens till logiken och den här informationsklassen då, som vi får info via. Och sen har vi här funktionalitet för att ordna upp allting. När vi startar ett nytt spel, lyssnare, när användaren klickar på de här, vad är det som händer? Så lite så här paint-grejer, vi rensar bakgrunden, vi visar korten, vi visar hur många kort som är kvar. Och så visar vi den här eventuellt den här ramen runt ett kort som är valt. Då. Image loader, inga konstigheter, den har bara en static metod och en privat konstruktor. Så i praktiken kan man säga att det är som en singleton, fast det här är ju inte en singleton. Det är ju en statisk klass istället. Va? Och det enda den gör är att den tar in ett namn på en bild. Då. Och är den inte redan inläst så läser vi in den och sen returnerar vi den. Då. Så vi bara behöver bara läsa in en bild en gång. Om vi till exempel kör med flera kortlekar så kan vi återanvända den här bilden flera gånger. Då. Då tittar vi igen i våran logik. Här har vi då Logic. Den har ju koll på vilka fyra kort som vi har uppe nu här. Och så har den då en samling med kort. Och sen håller lite koll på om det är någon som är markerad av de här korten eller inte. Och startar ett spel och hämtar alla korten. Skapar en kortlek som är blandad. Och sen här är ju själva logiken då. Det är den här metoden som anropas från våran screen-klass då. När den skickar in vilket index på korten som någon som användaren har valt då. Och beroende på då kollar den så att säga är det något kort som klickades och finns det något som redan är klickat sedan tidigare, är de i så fall samma och så vidare. Och sen kan vi sen här då anropa ju den själv, den där. Alltså att vi skickar tillbaka informationen om vilka kort ska vi visa, är det något som är valt. Dra två nya kort. Och sen hämta namnen på korten då. Det är för att vi ska kunna returnera dem till vårt GUI. Och så har vi helt enkelt lite regler bara som ska kolla om de här är lika. Och så det här info då. Det är helt enkelt att den har ett antal publika instansvariabler bara och en konstruktor. Och sen har vi då ett antal klasser i vårat logic.cards package då. Ett kort. En samling med kort. Då har ju den ett antal saker vi kan göra med den här helt enkelt. En kortlek som är en speciell typ av samling med kort. Det är helt enkelt för att den ska bara skapa det egentligen kan man säga. Och så har vi våra enums då. Inga konstigheter. Så det vi vill göra nu är ju att vi ska lägga till funktionalitet för att visa hur lång tid det har tagit. Och för att vi ska få använda mönstret Observer. Även om det är ju väldigt lite logik här, på samma sätt som det var kanske i andra lektioner vi har haft här också. Så vill vi ju då, för att visa poängen med det här, lägga genereringen av tid i logiken. Men visandet av tid i vårat GUI.
Så vi måste hitta ett bra sätt till det. Och så måste vi skapa lämpliga interface eller abstrakta klasser för att hantera det här. Och skapa lämpliga package där vi kan lägga in dem. Så vi kan ju börja med att tänka då, vart vill vi förmodligen visa det här? Vi vill förmodligen visa upp det i den här screen-klassen. För det är ju ganska lämpligt om vi kör igång det och tittar. Så ser vi nu dynamiskt visar vi kort kvar. Då har vi ju en liten yta här som vi skulle kunna visa tiden på då. Så vi kan ju titta hur gör de för att visa. Här är ju den metoden ja. Draw cards left. Vi skulle väl bara kunna testa lite här då ja. Hur skulle det här kunna funka? Vi skulle vi bara kunna göra på något samma sätt här. Draw string. Tid, kolon. Nu hårdkodar vi bara in någonting här för att se att det funkar. Så vi ska skicka in en sträng och så ska vi skicka in x- och y-koordinater. Och då har ju de i det förra valt då att hämta x-koordinaten från kortet som ligger på indexplats 1. Då kan ju vi helt enkelt hämta x-koordinaten för kortet som ligger på plats 0. Det borde vara det vi ska lägga ovanför. Och så väljer de att lägga det 15 pixlar från toppen då. Ja, men det verkar ju funka rätt bra ändå. Och så vill vi såklart att den här sen ska hålla på att räknas upp och liknande. Men det känns ändå som att vi har förstått vart vi kan lägga in det och hur vi kan lägga in det i vårt GUI då. Trevligt! Och då förstår vi ju här lite grann också. Screen vore väl ganska lämpligt om det är den som på något sätt är observer. Eftersom det är screen som har den här ritytan. Så att, som vi vill använda när vi ritar ut det här. Men vi vill ju skapa några interface eller abstrakta klasser. Och då kan vi börja med att välja att skapa ett package då. Så skulle vi kunna lägga de här i ett eget package då, som vi kallar för Observer. Och då tänker jag mig här att de här Observer-klasserna vi gör, det kommer inte vara några generella Observer-klasser som vi vill återanvända i ett annat projekt. Så då är det bra att vi lägger dem som ett underpaket till Envisa Finskan. De är ju, det här är också lite grann, vi kan tänka oss att göra det på olika sätt. Jag tänker mig att vi lägger alla interface eller abstrakta klasser i samma package. Och då kommer ju det vara sånt som skulle kunna vara kopplat både till GUI och logik. Så vi vill inte lägga dem under GUI eller under logik, utan vi lägger dem på samma nivå som det är. Och så i den så skapar vi då lite nya klasser då. Så vi skulle kunna ha ett interface som heter typ Observer. Vi kanske kan ha ett, eftersom vi har kopplat det här till vår applikation och inte ska kunna återanvända den. Eller även om vi vill återanvända den kanske, jag vet inte. För den kommer ju just vilja observera just tid. Och sen så bör ju den ha då en metod, typ update. Och som tar in tiden, va? Antar jag. Jag gissar att det är en lång vi kommer använda, eller? Vi räknar väl säkert tiden i millisekunder räknar. Vi får se, annars ändrar vi det sen. Så det var ju fixat. Den som vill veta tiden kommer implementera Time Observer och meddelas med den nya tiden. Och så skickar vi med tiden. Och här är det ju lämpligt att skicka med tiden. För gissningsvis kommer ju den som observerar vilja veta det här varje gång. Och vi kan också få en lite svagare koppling genom att göra det. Att den inte behöver hämta den här själv då. Sen kan vi då välja att antingen ha ett interface för vårat subjekt
eller en abstrakt klass. Och nu gjorde vi väl ett interface i den andra lektionen med Observer, så då gör vi väl en abstrakt klass här. Så då skulle det kunna vara, den andra var en Time Observer. Då skulle det här kunna vara en Time Provider. Och den vill ju då helt enkelt ha funktionalitet för att man ska kunna registrera sig som lyssnare här. Då, egentligen kanske det är onödigt att ha time med där. Jag tycker, alltså det framgår ju av parametern istället. Och ja just det, vi vill ju, det var ju inte ett interface det här, utan det var ju en konkret klass. Då behöver vi någon form av samling här då. Och den samlingen ska kunna lagra objekt av typen Time Observer. Och när vi tittade igenom de andra klasserna så såg man ju att vi prefixade instansvariabler med M. Så då vill vi vara konsekventa med den. Och vi kan väl lika gärna initiera den här också. Och här spelar det väl egentligen inte så stor roll vad vi använder för typ av lista. Men, oj. Och så får vi ju lite error så här, för vi har ju inte importerat de här. Så vi importerar ArrayList och vi behöver importera interfacet List. Då har jag lagt in ett S där, så då är det problemet här. Då löste vi det. Helt enkelt, även om det är en petitess här, att vi alltid tar för vana att deklarera den statiska typen som ett interface eller en generell typ. Och så här väljer vi den konkreta klassen då. Och också använder Javas möjligheter att typa saker. Det vill vi i det här fallet göra. Eftersom vår lista kommer returnera en boolean om det här gick bra eller inte att lägga till den, då är det lika bra att vi returnerar den vidare också. Och sen måste vi kunna avregistrera observers också. Och vad skulle kunna vara fördelarna nu här med att vi inte använder ett interface utan att vi gör en abstrakt klass? Eller den behöver ju inte vara abstrakt, den kan väl helt enkelt vara konkret till och med. Men vi väljer att ärva från en klass då. Och det är helt enkelt att vi slipper i vår klass ha koll på alla de här sakerna. Vi bryter ut det så att den här får ansvar för det då. Och då behöver vi sen kunna säga också update observers. Och då behöver vi skicka in tiden här då som vi ska meddela till alla. Och så loopar vi helt enkelt igenom vår lista. Kan vi lika gärna göra den final.
Och så skickar vi helt enkelt vidare tiden. Inga konstigheter. Nackdelen med det här, det blir ju helt enkelt att våran update observers blir ju nu tillgänglig att anropa för vem som helst. Och det är ju inte önskvärt, utan vi vill ju egentligen bara att den som ärver det här ska kunna anropa den här. Så public var ju kanske dumt att vi sätter. Utan vi sätter den som protected istället. Och i Java är det ju så att protected innebär att alla klasser som ärver får tillgång till den här. Men även alla klasser i samma package får tillgång till den. Och då är det ju ganska viktigt här för inkapslingens skull att vi lägger de här i ett eget package. Så att säga, ligger de här i ett eget package, då är det ju inget problem. För då finns det inga andra klasser som kan komma åt dem ändå. Och då kan vi först se till det här. Vem ska vara våran time provider? Det var väl... Det kanske vi inte pratade så mycket om. Vi pratade ju om att våran observer borde vara våran screen, va? Men vem bör vara då provider? Det enklaste är väl förmodligen att det är våran logik här som är den som vårt GUI arbetar mot här. Och det är den som har koll på mycket av de här sakerna. Mycket av dem. Ja, koll på det mesta kanske. Vi provar det i alla fall. Så här har vi då våran envisa finskan logic. Och då är frågan hur vi ska implementera det här. Det finns ju lite olika alternativ för oss. Så det enklaste är väl om den här klassen helt enkelt då ärver från våran time provider. Och nu känner vi inte till den här, för den ligger i ett annat package. Då får vi helt enkelt importera det. Så nu kan vi vara en time provider. Och det känns ju ganska smidigt att den här klassen som screen redan känner till är den som vi ska registrera oss hos, så vi inte screen behöver känna till massa andra klasser. Dock är det ju kanske önskvärt att vi inte ska lägga in massor med ny funktionalitet i den här klassen. Men å andra sidan, gör vi det någon annanstans, ja, då ska de sen meddela den här som sen ska meddela GUI-klasserna, vilket också blir lite opraktiskt. För att fördela det lite mer i alla fall så skulle vi kunna göra en inre klass som har hand om de här sakerna. Då blir det ju så att säga inte riktigt i den här, men i praktiken kanske det blir det ändå. För att koden kommer ändå ligga i samma fil då. Men vi provar. Och den här klassen som vi skapar nu, det är ju då den som kommer räkna upp tiden. Den som har koll på tiden. Och när tiden har gått så pass långt som vi vill, så ska vi uppdatera alla som vill, alla som lyssnar då. Ja, vad ska vi kalla den? Clock timer eller någonting, eller? Eller och egentligen är det ju kanske inte klock utan tid, men timer kändes ju kanske inte helt lysande. Och timer kommer vi ju använda oss av redan den som finns, så att vi kanske kör på det här tills vidare. Och då kan vi här antingen låta den här implementera action listener eller köra med en anonym inre klass här då. Vi testar att köra så här först då. Och då stavar vi lite fel istället. Och då behöver vi ha den här metoden. Och så kan vi ha lite instansvariabler. Då behöver ju den här ha koll på tiden.
Då körde vi på lång förut, så då fortsätter vi med det. Och så behöver vi ha en timer. Och då behöver vi importera det. Och nu kan man ju tycka det här blir lite ologiskt som ni ser här nu. De här klasserna som vi importerar här nu egentligen, de tillhör egentligen då GUI-paket. Men vi hoppas att ni kan bortse från det och tänka att nu ska vi ju lära oss mönstret Observer här. Så vad ska vi göra när det har gått den här tiden? Då kommer ju den här metoden att anropas. Och det beror egentligen lite grann på, och det har vi inte bestämt än. Vi kanske ska ha någon annan typ av metod först. Vi har någon metod där vi kan starta den här timern då, som vi helt enkelt startar när vi startar ett nytt spel då. Så då nollsätter vi tiden, för det kan ju vara så att vi har spelat ett spel innan, då behöver vi bara göra en nollställaren. För annars den kommer ju default bli noll här, men den kan ju ha varit körd någon annan gång. Och så kan vi helt enkelt kolla om timer är null, då har vi ju aldrig kört där. Då behöver vi skapa en ny timer då. Och i timer skickar vi ju då in hur ofta vill vi bli uppdaterade. Och då skulle vi kunna ha var tusende millisekund skulle vi kunna testa. Och så skickar vi in oss själva som den som ska meddelas då. Och så startar vi den här timern, som blir ju helt enkelt att vi startar en tråd här då. Och då i action performed så vill vi då helt enkelt öka den här med 1000 då, för det är det vi har ökat. Och sen vill vi uppdatera alla observers med det här, med den nya tiden. Och det är det här som är så smidigt då, om vi gör det här till en privat inre klass. För då kan ju vi i den här klassen även anropa metoder som finns i så att säga envisa finskan-klassen då. Och nu får vi lite varningar på den här för att vi använder den aldrig på något sätt ju. Men det ska vi ju göra. Och då är frågan, hur ska vi göra det då? Det borde ju vara då varje gång vi startar. Vi behöver kanske ha ett sånt här objekt va? Av typen clock timer. Och sen varje gång vi startar ett, och den kan vi väl skapa objekt av här direkt va? Annars kan vi göra det i konstruktorn, det spelar inte stor roll va? Här startar vi ett nytt spel. Så då borde vi ju här då egentligen då väl starta den här. Så då borde det vara nu att vi, i och med att vi kallar på start, så sätts den till noll. Vi kollar om den här är noll och då kommer den vara det första gången. Och skapar vi en timer och så startar vi den timern. Och då kommer vi meddelas via den här var tusende millisekund. Då räknar vi upp mtime och så uppdaterar vi alla som lyssnar. Så nu skulle vi kunna köra programmet så finns ju den här logiken, men så att säga, det är ju ingen som lyssnar än, så att det skulle ju inte hända någonting. Men då borde vi ha gjort det som behövs på logiksidan. Så då går vi helt enkelt till screen.
Och då är ju frågan vad vi gör här då. Det vi kanske först tänker är ju då att helt enkelt Screen ska implementera Time Observer. Och då tänker vi, usch, vilken tur i alla fall att det var ett interface. För vi ärver ju redan från en klass. Så det funkar ju. Nackdelen med att göra det blir ju att den här metoderna, update till exempel, blir ju då en publik metod hos Screen. Och i det här fallet så spelar det kanske ingen roll. Det är väl ingen annan som kommer anropa den och busa med oss. Men vi kan ju egentligen i det här fallet lika gärna använda oss av en anonym inre klass istället då. Så i konstruktorn här nu då vill vi ju helt enkelt att vi ska lägga till en observer till våran logik. Och det är vi som ska vara observern. Så blir det va. Så det här är ju logiken som vi har där då. Så då borde vi mGame.Observer. Heter den inte Add Observer eller? Vad hette metoden? Register Observer hette den ju. Nej, här skulle jag inte alls vara. I Screen skulle jag vara. Register Observer och istället för att skicka in oss själva här nu då, så skapar vi då en Time Observer här. Alltså det blir en anonym inre klass. Vi kommer ju helt enkelt skapa våran Time Observer om vi bara använder rätt syntax här. Och sen så lägger vi helt enkelt till implementationen direkt här. Så att vi har ju skapat en klass som ärver från Time Observer, eller i det här fallet implementerade interfacet. Men vi har inget namn på den. Alltså blir den anonym. Så såg metoden ut va? Eller? Är det något vi har missat här nu? Så kanske vi skulle göra, men det verkar inte. Ja, precis. Time Observer känner vi ju inte till, men man var lite kinkig. Annars brukar vi bara få veta där att nu kan vi importera in den här. Vi provar att göra det själv. Import envisa finskan. Och då var ju det observer. Och vi behöver inte ha alla i det utan vi behöver bara ha time observer var det va? Och då verkar den köpa det här ja. Så vad ska vi göra här nu då? Alltså varje gång någon anropar update kommer vi få in tid här då. Så att vi behöver väl ha koll på den tiden helt enkelt. Då kör vi någon variabel för det och så sätter vi den här. mTime är lika med time. Och så kommer vi vilja rita om vårt GUI då. Så då anropar vi repaint och så får systemet hantera lite grejer.
Och sen kommer våran paint-metod att anropas. Så att nu kommer den anropas, men just nu kommer den inte rita ut någon tid, för vi har inte gjort någon funktionalitet för det. Och då hade vi väl draw cards left heter den, ja. Vår metod kommer ju vara rätt lik den. Så att vi är lite lata och bara copy-pastar den. Så istället för draw cards left så ska vi göra då draw time. Och vi kommer ju göra i princip så att vi kan använda samma font och allting. Istället för att säga kort kvar så säger vi istället tid typ eller någonting. Ja, det här vill vi ju inte göra, utan istället vill ju vi ha tiden som vi just har fått in, den som vi la i våran den här mTime-instansvariabeln. Och så vill vi formatera den så att den också blir snygg, eller vad man skulle säga. Och det gör vi på enklast möjliga sätt bara, med någon simple date format. Med millisekunder. Eller med minuter och sekunder. Millisekunder, ja. Och så kör vi format på våran mTime, va? Och sen behöver vi ha ett plus här för att lägga ihop de här. Och sen är ju simple date format inte inkluderad än. Och då skulle vi ju ha från platsen 0, va? Men vi kunde ha samma y-koordinat, va? Ska vi se om Eclipse låter oss göra det här nu. Jajamän. Vi får ju en varning här nu, för vi har ju skapat den här metoden, men vi använder den aldrig. Vi anropar den aldrig. Så vi kan ju titta vart anropar vi draw cards left ifrån då. Så vore det kanske ett lämpligt ställe och helt enkelt bara lägga till då. Draw time. Och så skickar vi in då helt enkelt G. Och så skickar vi in. Det här är väl den färgen vi vill ha på texten. Och egentligen kanske det också är snyggare om vi skickar in tiden här. Nu behöver vi ändra den här, va? Istället för att vi ska jobba direkt mot vår instansvariabel. Och vad gör det för skillnad egentligen då? Skillnaden blir ju bland annat att det blir mycket enklare för oss om vi kanske specifikt vill testa det här. Nu är ju den här ganska svår att testa ändå. Men det är ofta bättre att vi tar in som parametrar än att vi jobbar direkt mot instansvariablerna. Då är det lättare för oss att skriva testbar kod. Och det är också mycket lättare sen om vi märker att en metod ligger i fel klass, så är det mycket lättare att flytta den till en annan klass när man inte jobbar mot instansvariabler utan istället jobbar mot parametrar. Då. Nu är frågan, har vi gjort allting så att det här bara rakt av kommer funka nu? Det verkar ju spännande, va? Och titta, tiden tickar upp här. Vi ser om det påverkas någonting av det vi spelar. Oj, nu gick det ju riktigt uselt. Nytt spel. Ja, ah, sorry, det var lite lagg, men den kan ju ta mediokrar och den och så nytt spel på det. Och så nu måste vi vara lite snabba här också då. Om vi, som vi vet att det går på tid, vi vill inte bara lyckas, utan om vi lyckas så vill vi att vi får en bra tid. Märker man här att det ibland trycker jag och tror att programmet har märkt det, men den har inte det. Så nu ser vi den här jokern, den är dum att använda. Vi har ju två klöver här nu då. Men nu så har vi tre olika här, och då är det perfekt. Då har vi en joker till svart här. Joker till vit, vit till röd här.
Ja, nu är 22 kort kvar. Nu börjar det ju gå ganska bra här för oss. Tur att vi fick en joker här nu då. Och då är det en svart joker. Får vi ta med den här. Ja, tur att vi fick lite röda kort som vi hade. Åh nej! Med sex kort kvar så kunde vi inte göra någonting mer. Så nu funkar allting superbra. Det är ju helt fantastiskt. Och så här såg programmet ut när vi startade. Och så här ser programmet ut när vi har gjort de här ändringarna. Vi har skapat ett package här, Envisa Finskan Observer. Där har vi Time Provider och Time Observer. Time Provider ärvs av Envisa Finskan Logic. Eller, jo, precis så var det. Medans Time Observer-interfacet implementeras av en anonym inre klass som finns hos Screen. Men vi har ju kvar en del. Att vi måste ju kommentera de här klasserna vi har gjort och den funktionalitet vi har ändrat också. Jag vet inte om det har varit den bästa kommentaren, men... Någonting sånt kanske. Time provider. Sånt kanske. Vi vill ju vara tydliga i kommentarerna, men fortfarande så generella så vi inte säger något galet som inte kommer funka för alla subklasser då. Egentligen kanske vi bara kan ha något sånt där. Fel. Så kanske. Och något sånt. Och så update om servers. De funkar väl. Då har vi klarat av våra nya klasser. Då behöver vi se till att vi har kommenterat där vi har gjort ändringen också. Det är väl bara i Screen. Och där har vi skapat då en ny metod som vi behöver kommentera.
kommenterar vi lite som vi har gjort i de andra. Det här är ju det graphics-objektet som systemet ger till oss. Och all annan kod, det var väl bara inne i konstruktorn, va? Vi skulle kunna ha någon inline-kommentar här. Någonting sånt då. Super, då har vi våran logik, envisa finskan logic, där vi gjorde mest kanske ändringar inne i klasser eller i metoder, men vi la ju till en ny klass, ja. Även om den är privat så vill vi ju kommentera den. Någonting sånt, kanske. Lite stavfel här. Hoppsan. Starta den här. Kanske inte spelar stor roll, men vi kan väl köra inherit dock lika gärna här också. Så, nu tror jag att all kod dessutom är kommenterad. Så det vi gjorde var helt enkelt att implementera mönstret Observer för att lägga till en ändring. Tidigare hade det ju varit så att det finns kommunikation mellan UI och logik också. Men då hade den alltid varit kopplad till när UI initierar någonting. Alltså nu har användaren klickat på ett kort. Då meddelar Screen Logic. Och så svarar Logic. Vad hände då i och med detta? Det har aldrig varit så att logiken behöver meddela GUI någonting vid något annat tillfälle. Nu när det behovet kom upp, då var ju mönstret Observer ganska lämpligt. Och då kan vi göra så att logiken meddelar vårt GUI utan att skapa någon starkare koppling direkt mellan de här, vilket var smidigt. Och i och med att vi gjort det här, då kanske vi egentligen skulle tänka, ja, det hade kanske varit smidigt om vi även meddelade allt annat via det här Observer-mönster och liknande. Det är sånt som man kan fnula lite på och diskutera på kursens forum om man vill. Tack för att ni lyssnade och tittade på den här lektionen.